politiker och ledare från hela världen. Några ytterligare tidigare riksdagsledamöter som har avbildats på frimärken, det har jag inte hittat. Men, jag utesluter inte att det finns. Men, vi kan vara alldeles absolut säkra på att det är ytterst få som har förundats den här. Ambassadör Tukabelsson-Hennes, familjen Palme, damer och herrar. Nu har alltså Olof Palme hedrats ännu en gång för sina insatser med ett frimärke i Chile. Jag vill uttrycka Sveriges riksdags varma tack för detta och vi ska förvalta vår utgåva av detta frimärke väl. Tack så mycket. Jag ska också säga att musiken ni hör